Glöm inte gilla och prenumerera. Äcken. Nu kör vi alltså. Ja, allsvensk premiär då, farfar. Ja. Vad tror vi? Du sa ska jag säga vad jag tror eller ska jag säga vad jag hoppas? Nej, båda kan vara kul. Jag tror det blir 1-1. Men jag hoppas att Norrköping vinner med 2-1. Titta Alm. Det var länge sedan man såg honom. Ja, Nyman är bänk, tydligen. Va? Han får inte vara med. Han platsar inte. Nej. Han kommer in och avgör sen. Ja, men den där Tim Pritcha är grym alltså. Fast det här laget är ju helt sjukt. Två skyttekungar till Strikers. Godtain där de har ju talat. Den enda originalarenan från 1924. Den enda som man liksom har... Nej, från... inte 1900. Jo, 1924. Ja. Det är parken alltså. Ja, det är fint faktiskt. Alla andra har nya arenor. Ja, vi är på landet som sagt, så internet är ju bajs. Men jag fick se avsparken i alla fall, det är kul. Fan, vad till klimax. Kom igen, nu igen. Hörna direkt då, matchminut 2 här då. Gud, nu sned. Jag sned på det här. Fan, vad jag sned på sånt där. Och så har vi fått gästen också. Åh, nej. Tjena, är det bra? Ja, det är bra själv. Ja, ska vi se den här hörnan då. Vem är det som tar den? Är det någon av mina gubbar? Jag har ju båttejm. Inte en annan, ja, han var för dyr. Mycket fantasy-tänk här i början. Hej! Det är jag det alltså. Inger? Mio, trevligt. Vadå, runt 18 eller? 21. Fyller 22 det här året. Vad jobbar då? Ja, vad så här trädgård och hålla på. 5-6 tusen plus ett del. Ja, men det är ju fan. Då går jag inte det, för det där finns inga fler. Alltså, det är mitt i inspelning här. Var det Mikael? Mattias? Nej. Ja, där är Mattias. Mio. Mio heter jag. Ja, Mio. Du får tänka på reklamen. Eller Astrid Lindgren. Astrid Lindgren. Precis. Vilka som spelar? Norge. Uff. Norrköping. När han var barnspelaren i Djurgården. Usch. Djurgården. Sätt dig här nu, för fan. Fan, hon är med i bild här och håller på. Får jag överklippa nu? Du måste ju vara lite flexibel nu, så jag kan inte sitta hela tiden. Nej, men du får... Jag har fått gäster här, förstår ni, så jag måste vara lite social. Ja. På annat håll kanske, men... Sånt skiter jag i. Nu är allsvenskan. Ja, men det har varit nu, jämnt här första gången. Nu är allsvenskan, nu är vi asociala, ja. Eller hur? Ja, bra press från Norrköping då. Oj, cool. Vad har vi gjort nu? Flest säsonger. Jag har varit ute 5 gånger. Det är fan bra, alltså. Åh, vilken passning. Ja, men vad gör målvakt? Han bränner den alltså. Typiskt dålig kommunikation. Ja, vilken jävla passning från Oranzi. I det här läget, vad är det som händer här? Där går han ut. Där går han ut för att täcka av. Och då kommer Norrköpingskille precis efteråt. Och hur han kan missa den är en fullständig gåta. Kolla Talin. Jag ska ju vinna skytteligan. Ska lira mig. Hej då. Idag behöver inte Mio redigera för mycket. För jag är lugn och fin. Och det ska jag vara hela säsongen. Jag lovar. Ja, då får du fan 1000 spänn om du lyckas vara det. Ja, det där var en jättefarlig chans såklart för Malmö. Bör sitta från Onasi. Fan, är det hörnmatch eller? Fan, fjärde, femte hörnan på... 14 min. Jag gillar att man kör med Rex och Otto Rosengren. Det är liksom två spelare som jag ser som B-lagsgrabbar, men de har ju ett A-plus-lag runt om, så det kanske inte spelar någon jättestor roll. De växer väl med det. Här kommer Sebastian Anasim i hörnan. Den är faktiskt riktigt bra för Erik Kesetlin. Den styrs i mål. Jag var riktigt nära på att... Och hade Kesetlin kostat lika mycket som Båtheim hade jag kört han istället för båten. Men nu var det 1 miljon skillnad, så det blev Båtheim istället. Men vi har alltså 1-0. Isak Kiese Thelin. Och man kan aldrig bänka han, hörni. Han måste vara start. Oavsett om man har en båttejm Tjolakimo i laget, så måste han spela. Nej, jag vet inte fan, vad ska Jansson göra alltså. Otroligt svagt ingripande. Jag fattar att han försöker vänta Cornelius där, om han ska styra bollen. Men där måste han ju gå ut och plocka skiten. Nej, vad dåligt alltså. Jättebra nick som de säger, men för jävla dåligt av Oskar Jansson. Och att släppa Kristelin i straffområdet så där enkelt, det är jättesvagt också. Ja, det är 1-0 till regerande mästarna. Ja, Anasi med assisten. Det kommer bli fler sådana. Kanske inte den här matchen, men på säsongen. Hur många valde Kese då? Ändå 19%. Ja. Men jag tycker ändå att det har varit en jämn match än så länge. Men såklart lite fördel Malmö med tanke på trycket man ändå hade där. Anasis chans. Nu målet, så är det såklart att man... Man har gjort det bättre.
Men Norrköping har ändå någon typ av spel alltså, tycker jag. Nu är ju två Tröjsa som blev skadad eller sjuk. Och Nyman är på bänken av någon anledning. Kanske lite skadekänning, jag har ingen aning. Det är ju de två spelarna som är deras stjärnor, om man ska se det så. Så att de inte är med, det är klart det sätter lite käppar i deras hjul. Här har Shabani lassat på. Styrhus till Daniel Eid som lassar på. Oh, i stolpen! Men hade han gjort mål hade det blivit ett lack. För han har ju haft mitt lag sedan dag ett i princip. Men jag bytte ut den här för några dagar sedan. Ja, nu ska jag sluta, jag slutar tänka fantasy nu. Nu räcker det. Nej, de gör det bra. Alltså, de är bra här offensivt. Som jag sagt, Andreas Almer. Får han bara slipa på offensiven. Ha en ny man, Tim Pritcha. Tröjstadsson kommer vara det lite bakom offensiv. Alltså då, jag säger det. De har någonting. De måste bara få till det. Och jag tycker de visar här inledningsvis att de har ändå tränat på mycket i de här ytorna. Björk också, liksom en striker har de ute på kanten. Springer runt. Oj, oj, oj. Fan, är det för, vad är det för spel? Oh, de spelar så jävla bra där. Alltså, så här, snabbt hela tiden. Ah, alltså. Men vad är det för, alltså, får man inte bort den här bollen, då är det ju knas. Oh, frisyr. Jag har inte sett den här blonda grejen. Stryger. Kort. Han får det där, så det är bra. Nu har jag han i mitt lag i för sig, men ändå. Han ska ha gult där. Fan, han har ruggigt avslut alltså. Det är solklar offside. Väldigt, väldigt solklar. Jag gillar ändå att han visar här att han har ett tryck i dojan. För det där är... Ja, nu vet jag att Johan Dahlin kanske kände att det är offside, men ändå. Fortfarande ruggigt. Bra placering. Åh, vilket inspel! Uff! Alltså, det är mina gubbar. Alltså, nu är det Nyman också en av de gubbarna. Men det är Eid och Tim Pritcha som jag har lite extra ögon på i Norrköping. Och de har... så Eids inläggsfot är riktigt fin. Jag tycker han har haft visat det tidigare också. Bra inkast har han ju, så inte så gammalt. Sen Tim Pritcha använder ofta sin vänsterfot, har man märkt än så länge. Han är fan riktigt intressant, den här Pritcha alltså. Och nu ligger ju Norrköping under i för sig. Men det, jag räknar med att de ska förlora den här matchen. Så ja, jag börjar ändå gilla de här förväntningarna jag lagt upp för Norrköping. De har sett bra ut här. Ja, men det här, åh, det här jävla defensiven alltså. Jag trodde man hade förstärkt det, men det verkar ju fan inte som det. Jag lovar, i möten man sämre motstånd, man kommer kunna vinna med mycket bollar. Men här defensivt, det är, kolla, den studsar hej vilt. Lite jävla, ja men vad gör? Herregud alltså. Nu ska vi se, kan du få in den här bollen utan att köra den över sidlinjen? Han kör en sån alltså, den där går fan in om inte han är där. Nej, och så vinner de den också. Jävla andra bollspelet. Nej, offside, offside, offside. Nej. Det är båten. Min striker. Ja, det får man vara lite glad för. Men jag tycker det är oförtjänt alltså. Jag tycker Norrköping har gjort faktiskt jävligt bra. Och att min 2-0 redan sitter, den är lite jobbig. Kan bli mer så att säga. Så det är här, de vinner andra bollen där, spelar ut. Kiese Thelin får den här. Men det är ju solklar offside, eller? Det är ju solklar offside. Frågan är den där Norrköpings killen som sitter ner där. Men han kommer ju bakom. Ja. Ja, det där är ju solklart. Han spelar bollen framåt, ja. Ja, ja, jag håller med dig. Det där är ju offside, alltså. Kolla, det är ju ingen. Det är inte mycket, men det är lite. Ja, det där borde man ju gnälla lite på, kanske. Överklaga. Då borrar jag strikers mål. Har du bestämt vad du tycker om VAR, förresten? Jag hatar VAR. Nu är det jobbigt, alltså. Måste de trycka på mot Malmö, det är skitkul. Ja. Ja, men de är inne på att det är offside också. Ja, men det är såklart. Nej, men de får ju alltid fördelar, Malmö. Man kan aldrig liksom säga, ja, fan vad bra domaren var idag. Kanske var svårt att se, jag vet inte. Men den där är ju, den ser ju helt såklart ut. Nu då, genomskäran. Gör han. Uff. Nej. Ja, men fy fan vad dåligt. Han fick hela dojan under. Ja, det där var ju bland det värsta jag sett. Det är offside. Hur fan kan han inte se den där? Han är ju för fan inte i linjen, sopan. Han hängde ju inte med själv på det anfallet. Men var påkopplade för helvete. Den där ska han ju, alltså, han är dålig, fan, det är inte enda jävla nackdelen de har alltså. Eller har du helt felbedömt Norrköping nu? Nej. Ja, det är de som tvåa. Ja, men jag är Malmö överlägsen. Du vill inte ångra. Du har inte ångrat dig. Nej. Du kör Norrköping som tvåa. Okej. Malmö kom in överlägset, så det ska ju se ut så här. Nej, det blir mål igen. Bra, Oskar. Snyggt. Så, jag gillar, han kör direkt. Det är det bästa med han kör direkt. Det oh, ja, helt ok. Ja, men målvaktstavla och en klockren offside. Det måste ha varit. Va? Ah shit, farsan kommer in. Först han säger han svenska. Gör honom! Oj, vad enkelt. Oh, styrning. Vad klitter då? Han dömer väl AIKs match. Kommer Lillklitter vara med också då?
Ja, men brorsor, de går ju hand i hand. Ja, men herregud. Åh, nej. Så vilket jäs, det är försvar. Åh, herregud alltså. Kan det här bli värre än när vi spöade Norrköping med 6-0 och såg Obasis härliga mottagning? Ja. De saknades bästa två spelare och där är ju mittfältet. Den styrs här, va? Ja. Alltså, det är tur. Det är hela tiden. Hela tiden har de flytt. Utopas vänstra lår. Och så lyckas han inte med den. Nej, tragiskt. Ja, vad ska man säga? Det ser ut som de kommer ligga ett efter första omgången i Allsvenskan. Ja. Norrköping med sån typ såna här siffror på bortaplan, då blir man ju lite orolig alltså. Ja, men det är ju inte rättvisa siffror. De har ju inte varit överlägsna. Nej, det har de inte, men de har ju... Ja, de... De är ju bättre. Ja, det är ju liksom... Men det är väl i för sig, det är väl i för sig inte så konstigt. Ta och klipp det där liv. 37 bast och gå omkring en jävla hockeyfrilla. Jag förstår ingenting. Det är ju inte en 3-0-halvlek, så är det ju inte. Nej, det är det inte. Jag tycker det är en målvaktstavla på första, men det är såklart, det är ju inte Malmös fel. Men 1-0 kan man ju aldrig vända sig mot att de skulle leda med. Och sen andra är solklar offside, där får de lite medvind. Och sen styrning där. Alltså det har ju gått Malmös väg. Jag tycker inte Norrköping är dålig. Alltså offensivt har det sett jävligt bra ut, men defensivt, det är där deras jävla nackdel är. Oj, fick ni ett domslut emot er? Men vad är det här? Ring polisen! Skicka hit Gestapo och halva svenska armén. Och där sitter han på bänken och Christian sa, ja, det är... Herregud, vilken bänk de har. Det var inte ens bänken, det var de som är borta. De är inte ens på bänken. Nej. Och är skadade. Ja, det är helt sinnes alltså. Ja, svenskan är redan kört. Nu är va? Nej, bra. Nej, det är inte deras fel. Ska det bli så här? Ja, det var... Nu kommer han sitta och håsa Norrköping. Spelar ingen roll vad det enda gång. Du har inte sett matchen. Så... Nej, jag ska bara köpa. Ja, bra. Oj, bollen. Bollen först för fan, jävla filmare. Han kan inte ge straff nu i det här läget. Nej, det går inte. Det är klockren straff. Tar han bollen först? Ja, det gör han. Hade de fått den där straffen då hade det blivit orolig. Kristiansson, är du nu skadad igen? Ja, men okej, vi tar nya tag nästa år, Kristiansson. Kom igen, träna bra nu och så bolla mycket bastu. Ja, de har dåligt uppspel, det måste jag faktiskt erkänna. Är inte Ren kvar? Vem? Nej, men Tärna, han är Värnamo här. Ja, vi spelar ju alla lag förresten. Ja. De gillar verkligen att lira de här genomskärarna. Titta, hur fan är det så flyt? Ja, de får med sig bollen. Ja, det är helt sjukt. Här kom Pontus Jansson. Ja. Ja, det är deras år alltså. Såg du det studsade där i mitten? Nu ska de byta ut Rex också. Kommer ta Ali in. Det är helt jävla sjukt alltså. Ge det för lag. Ja, skriv upp dem bara. Höj dem till skyarna. Ge dem pokalen redan nu. Ja, det är typ den alltså. Nej, men gör det. Höj dem till skyarna. Men det här är ju faktiskt helt galet. Ja, titta så på hela mitt... Nej, men deras mittfält är fan inte bra. Det finns ju ingenting där. Nej. Så ju, de liksom failar med sitt anfall här. Fan den där. Det är en vänsterfot då. Ja, jag tror det. Sen... De kryssade ju också en match. Ja, Varberg. Ja, men va... Det är med Carola nu, för fan. Carola? Sätt in Carola i målet. Ja, då, det är fan bättre. Det blir grabbarna starstruck. Ja, men nu får ni fan skärpa er. För fan, vinn lite andra bollar nu. Spela lite fotboll. Sämre än att få en mot Malmö i första matchen som de förmodligen... Ja. Oj, vilken jävla bra mottag. Bortre! Varför passar han inte? Jag fattar, han har ju bra skott, men man måste ju passa det. Ja, vakta lite här då. Jag har ju sett testen. Åh! Oh! Ja, ah, bra. Alltså, vad är det här för... Nej, men det kan man tro på. Kommer femman. Dålig touch.
Och så vinner de den. Helt sjukt. Vad är det för försvarsspel? Jag vet inte. En springer upp, missar sin duell. Han liksom bara kör direkt. Han lever. Ja, men det är inte ditt. Din ser ju också. Till och med jag tänkte det. Första saken är ju inte det fel. Ja, nu skjuter kungen inne. Det blir mål. Nu kommer han. 19 mål. Vi snackar om att åka på måndag morgon först. Ja, jag spelar! Ja, vi har rätt tippade vinnare i alla fall. Ja, jag uttalar mig. Oj. Jag tror att Djurgården har en chans. Jag uttalar mig. Oj, vad är det här för... Nej, det är ju försvaret alltså. Det... Oj, vad kommer på att de här... Ja, de kommer på mig alltså. Fan. Det är lugnt. Där kom den. Bra försvarsjobb. Andreas. Vad ska Almen säga nu? Vad ska Almen säga nu? Liten putt. Ansök om att få bli tredje tränare i AIK. Den touchen var inte bra. Det som är mest intressant är att han lirar faktiskt. Han är ju en typ som i de här lägena vill göra det själv. Liksom. Sänk han nu då! Sänk han! Ja, där lägger han sig jävligt enkelt. Frågar, har ni tippat Malmö vinner serien bara två? Ja. Aha. Hur tänkte ni då? Nej, tänkte bara... Ja, hur tänkte vi? Titta på den här matchen får vi se. Om Gudette kommer ihåg. Tror fan han kommer göra det alltså. Ja, jag har sagt hela tiden. Jag kommer inte fråga honom. Alla mina polare säger att Gudette skulle ha tjat om honom. Jag tror... Nu är han inte hypad längre. Nej, och han har mycket bättre förutsättningar. Ingen förväntar sig någonting utav Gudetti. Och det är jättebra. Då kan det mycket väl bli en motsatt effekt så att han verkligen kan bidra. Ett mål gjorde han ju ändå. Ja, det var ju skitgranskt. Och knappt hans mål liksom. Så här styrde sin. Nu kommer han. Bara... Nu kommer det. Där har vi han! Yay! SM-gud. Han bara... Jag sa 5-1 eller 6-2. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Nej, inte från början. I halvlek sa jag det. Nej, jag tänkte det också. De kan göra mål. Kolla, Nyman så jävla bra. Så trycker bort den. Öppnar upp för sina knallkamera. Det där, en liten vikning bara. Och den där gamla gubben, han är 53 år eller vad han är för någonting. De älskar islänningen. Ja, de är... Han går i pension. Det kommer det bli... Blir det hår igen? Rosa kanske. Alltså, släng in Carola för fan, den där backen är ju sämst. Ja, så ja. Varför spelar inte han med Amadeus? Jag fick ont, i foten. Stilig också. Var det samma back som tappade mot alla förra gången? Ja. Han har varit jättedålig hela matchen. Ja, kul med Allsvenskan. Det är kul med lite jämnt. Ja, det är extra roligt. Ja, jag kommer göra lite längre summering på tisdag. Vi kollar igenom alla omgångar. Skriva fan igen. Jag tror fortfarande vi slår Malmö. Kanske bara blir kryss borta. Hoppet är det sista som överger människan. Glöm inte att gilla och prenumerera. Nej! Prenumerera heter det. Förlåt, vi tar om det där. Yep. Klart slut.